Oh, Sofia. Oh, yeah. Den här är inte gammal. Den är typ ett år. Ett år gammal. Här får sin. Här har sin. Det är deras leksaker. Vad är det andra för då? En liten där. Det som hänger där är en leksak. Ja, då måste jag skoja med saker då. Jag får ha den där bojan också. Den bojan har fattat. Det är också därför de har pooler som är byggda oregelbundna. Jag vill gärna få titta så nära som helst. Poolerna är byggda så här oregelbundna. Ska vi bli blöta? Nej då. Vi kommer. Men det är ju verkligen. Ja, jag vet. Med sån här pangbil. De piper, hörde du det? 10 minuter och sånt. Ja. Jag trodde visningen, man skulle vara typ glas. Jag visste att det fanns en som läktare här inne. Du ser delfiner. Det är väl för visningen nu. Men just de här fanns en flask med delfiner på Georgia Aquarium. Du såg inte dem. Så. De kallades ut nu, säkert att träna. Så det var några fler, men de kom inte. Vad sa någon hiss eller vinter? Kolla, det är en fisk på glaset där, en dödfisk. Ja. Ja, de heter kalv. Va? Tänk att de heter kalv. Ja. Kommer den till den där? Vi får mata dem. Kolla. Måste vara roligt jobb. Ja då. Men det är mycket rensa dödfisk och bära tunga hinkar också. Så. Det är klart. Och väldigt dålig lön så är det med alla djurvårdar. Andra pooler där ute. De har som sagt frobassängen, den här, sen en bakpool där han får vara i fred, där inte får bli. Nej, man behöver inte bada där. Kom, vi går bort här, kan vi gå ner på vattnet? Hur känns det länge, men? Kevin, ska du få fri? Som att man har mobiltelefoner ska man ha ring som en gammal telefon. Det är bara sån där hipster grej. Så är det alltid att på mobiltelefoner också, klick, som en gammal kamera. Du bajsade den.
liten och så med. Titta, de har en här på baken. Och det är skåden. Jag måste ju Hon tittar på dig nu. Gillar man att titta på sånt här? Ja, man brukar tycka det är väldigt kul. Ja. En liten. Eller vad säger ni? Vilka är det här? Vad heter de? Det här är Ariel. Och sen så är det Pärla. Och sen så är det lilla Peach. Som bara är drygt 11 månader. Mm. Pärla är 3,5. Och Ariel fyller 20 i oktober. Mm. Thank you.